Jag vet att Lg4 är ungefär 0,6 och då ska jag bestämma Lg40. Med hjälp av logaritmlagarna kan jag skriva det här. då. Först som 10 multiplicerat med 4. Det är egentligen ingen logaritmlag. Utan nu kommer logaritmlagen som säger att Lg10 multiplicerat med 4 det är detsamma som att skriva Lg10 adderat med Lg4. Logaritmen på 10 är 1 och logaritmen på 4 var ju 0,60 och det är inte exakt. här. Så det här likhetstecknet ska jag ändra till ett ungefär lika med sådär. Så det här är lika med 1,60. Så svar Lg40 är ungefär lika med 1,60.